Ja, jag heter Anna Malmqvist och jag är forskare vid Linköpings universitet och min forskning handlar framförallt om regnbågsfamiljer. Minoritetsstress är ju den stress som minoritetsgrupper i ett samhälle utsätts för. Vi har ju väldigt mycket normer i samhällen och normer behöver vi på olika sätt för att veta hur vi ska förhålla oss till varandra eller vad vi ska förvänta oss av varandra. Men normer som rör kön och som rör sexualitet blir väldigt begränsande för de som inte passar in i den här heteronormen, i cis-normen. De här normerna gör att hbtq-personer utsätts för diskriminering, för hot om våld, för kränkningar, för trakasserier och för det som man kallar för mikroaggressioner, som är alla de här subtila blickarna, gesterna, oförstående frågorna, kommentarerna eller det som kallas för exotifieringar. Det här blir för många människor en stress, en extra stress som läggs på all annan stress som vi har i livet som hbtq-personer eller som inte hbtq-personer. Och minoritetsstress är bokstavligen livsfarligt. Vi har en ökad risk för självmord, vi har ökade självmordstal inom de allra flesta hbtq-grupper. Men även om vi vet det här så måste vi kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Å ena sidan så är det ju så att minoritetsstressen ger en ökad psykisk ohälsa bland hbtq-personer. Men samtidigt så är det så att de allra flesta hbtq-personer mår bra, har en god livskvalitet och god hälsa. Så majoriteten mår bra, men den andel som inte mår bra är större bland hbtq-personer än bland heterosexuella cis-personer. Minoritetsstress påverkar vårdmötet många gånger genom att det förekommer i själva vårdmötet. Och ofta handlar det om det som man kallar för mikroaggressioner. Om de här oförstående kommentarerna, om journalskrivning som blir väldigt konstig i förhållande till hur personen identifierar sig. Det kan också påverka vårdmötet på det sättet att man har tidigare erfarenheter av att ha blivit dåligt behandlad i sjukvården. Och då kommer man till mötet med den nya vårdgivaren som man inte känner med garden uppe. Man är beredd på att här kan jag bli diskriminerad eller illa behandlad eller utsatt för den här minoritetsstressen. Kunskap är verkligen A och O i mötet med hbtq-patienter. Väldigt många har väldigt lite kunskap och tänker att nej, men jag har ett öppet sinne, jag kan möta vem som helst. Men jag tänker att det inte räcker, utan man måste också ha specifik kunskap om hbtq-området. Därför att risken annars är att man börjar använda väldigt mycket av patientens tid till sin egen fortbildning, till att lära sig vad det innebär för ett lesbiskt par att skaffa barn eller vad det innebär för en transman att gå igenom en graviditet till exempel. Och den här kunskapen ska man ha med sig idag som barnmorska. Man ska ha med sig den in i mötet med patienten. Därför att då kan man använda patientens tid till att den ska få svar på sina frågor och man ska kunna fokusera på dens specifika livssituation. Det andra området som handlar om öppna frågor och öppet språk handlar om att ställa öppna, inkluderande, undersökande frågor. Som till exempel, lever du tillsammans med någon eller hur ser din familj ut? För risken om man ställer slutna eller begränsade frågor är både att den man möter känner sig obekväm eller att man inte får uttömmande svar för att den känner sig inte trygg nog för att berätta hur dens familjesituation ser ut. Sen det tredje som är superviktigt är att man också har kunskap om minoritetsstress. Att man vet hur minoritetsstress kan ha påverkat tidigare möten med vårdpersonal och att man vet att personen har med sig minoritetsstresserfarenheter så man kan behöva undersöka vad det innebär. Och vill man fördjupa sig mer i det här med minoritetsstress och bemötande av hbtq-personer så tycker jag att den här boken är suveränt bra. Den heter hbtq+, psykologiska perspektiv och bemötande och fördjupar väldigt mycket de frågorna kring professionella möten med hbtq-personer.